Och pris tillkommer Allah, världarnas Herre, och vittnar om att det inte finns någon sann gudom värd dyrkan förutom Allah subhanahu wa ta'ala, och att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam är hans profet och sändebud. I tidigare fredagspredikan så har vi pratat om den islamiska trosläran, att det inte bara är ord som vi ska memorera, utan att det måste synas i vårt vardagliga liv. Vi har även pratat om den aktiverade tron som inte ska vara förlamad, utan att det ska vara en tro som följs av handlingar. Och när vi kommer till kapitlet fredag i Koranen så ser vi att Allah subhanahu wa ta'ala har nämnt profetens 3 olika ansvar. Allah subhanahu wa ta'ala säger att det var han som sände ett sändebud ifrån dem för att recitera Koranen och för att lära dem den rena trosläran och för att lära dem reglerna och visdomen med detta. Och det kom i den här ordningen. Och det är för att det första och det enklaste man kan göra är att lyssna och höra något. Och det andra är att se något, och det andra är att reflektera över det med sitt intellekt. Och så är det även för människan när han föds. När ett muslimskt barn föds så är det första han får höra bönutropet i det högra örat, och så får han höra bönutropet, förkortningen, när vi ställer oss till bön i det vänstra. Så när Koran sändes så hördes den av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, och han reciterade den vidare till följeslagarna som hörde den och reciterade den vidare till andra, och så har det varit tills vår dag idag. Och när profeten sallallahu alaihi wasallam började han kalla Mekkaborna och sa: samla er runt omkring mig och lyssna och hör på vad det är jag har att säga. Och Abdullah ibn Mas'ud, med Allah var nöjd med honom, för att kalla till Allah subhanahu wa ta'ala så brukar han gå runt Kaaba och recitera Koran högt så att Mekkaborna kunde höra. Och när Umar, och Allah var nöjd med honom, hörde att hans syster och hennes man hade blivit muslim, så gick han dit för att konfrontera dem. Och det första han hörde var 2 verser som reciterades, och där blev han muslim. Och Walid ibn Mughira, när han kom till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och erbjöd honom rikedomar och vad han ville ha, bara att han skulle avvärja från att kalla till den här tron, så sa han: är du klar? Nu är det min tur, lyssna på mig. Och så började han recitera Koranen till honom. För profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt i en hadith att antingen så är Koranen en orsak för dig på domedagen att du kommer att kunna bevisa att du har gjort någonting, eller så är det en orsak mot dig om du har hört den och inte handlat efter den. Och därför borde Allah subhanahu wa ta'ala profeten sallallahu alaihi wasallam att påminna, för påminnelsen den nyttjar de troende. Och många verser visar oss vikten av att påminna, men det finns 2 typer av människor som tar emot en påminnelse. Den ena är den som lyssnar och drar lärdomar och nyttor av den. Och den andra är den som hör, men efter att han har gått därifrån så säger han: vad var det jag nyss hörde, med arrogans. Och det är de som följer sina lyster som Allah subhanahu wa ta'ala fortsätter beskrivningen i Koran på versen. Och för att dra nytta av en påminnelse så måste man ha ett uppriktigt hjärta, och man måste frukta Allah subhanahu wa ta'ala. Och en sann troende, det är den när han hör någonting gott så säger han: nu har jag hört och nu ska jag lyda det här. Och Gud varnar för den som lyssnar och inte lyder. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger i en vers att avvärja inte från vägen när ni hör. Och han säger också: var inte av dem som lyssnar, men faktiskt så hör de inte det som sägs. Och trosläran är alltså inte bara en massa svåra begrepp som vi ska memorera, utan det är ett levnadssätt som vi ska leva efter. Så alla borde fråga sig själva: hur många gånger har vi hört någonting gott men inte handlat efter det? Allt du hör kommer att vara antingen en orsak för dig på domedagen, eller så kommer det att vara en orsak mot dig. När följeslagarna brukade lyssna klar från profeten sallallahu alaihi wasallam sittningar, så brukade de gå hem till sina familjer och samla sin familj och lära ut dem det de nyss hade lärt sig. Och vi alla är alltså ansvariga över oss själva och ansvariga över våra familjer. Vi är ansvariga att lära vidare det vi har hört och lära vidare det vi har lyssnat på.
Vem är det till exempel som har ansvaret över de barnen som nu är för unga för att komma hit eller som går i skolan att höra på det islam har att kalla? Jo, det är vi som är här och har ansvar över dem. Vi alla kommer att komma på domedagen och vi kommer att ställas frågan: har du hört om detta? Har du hört till exempel att en muslim ska be 5 gånger om dagen? Så kommer nästa fråga vara: gjorde du det? Och så vidare. Så må Allah subhanahu wa ta'ala förlåta våra synder och täcka våra brister. Om jag sagt något gott så nästan Allah subhanahu wa ta'ala. Om jag sagt något fel så nästan mig själv och shaitan.